Hur länge får hon? Han går för nära. Det här är en liten berättelse om Janne och Christer. Jo, mål gjorde jag. Mål gjorde jag. Fintade botten där. Om två som börjat spela fotboll i 70-årsåldern. Mål igen. Ja, vilket mål. Jag hejade, hon vinkade. Varje morgon står Christer vid kyrkan och vinkar till dem som åker förbi. Det var lilla hembageriet. På radion kan man ibland höra om en man som cyklar på E4 i höjd med Ljungby. Alltså, har de fått reda på det? Ja, det är jag som cyklar. Jag cyklar på järnvägen när vi kommer jag framöver. Jag vet att cykla på cykelvägen. Vi är lugna, slipper med trafiken. Jag har alldeles rätt, hör du. Nu är nästa mål. Skjut nu istället för att prata. Bra, Christer! Ja, tog han en också. Han är makalös. Nu har jag kommit i stormform. Fotbollsskorna. Det är väl inga fotbollsskor? Nej, jag har inget annat. Det går bra ändå. 7 mål första matchen. 7 mål gjorde jag. Det stod 3-3 uppe i krysset. Halvgen match jag gjorde. Gjorde 20 mål i en match. 70 år spelar fotboll, det är inte dåligt. Om jag blir 80 år så ska jag spela. Jag ger mig jävla inte. Jag får inte facepalm från 20 meter på krysset, gjorde jag. Det är bara fortsätta att göra kanonmatcher i fotbollen. Under många år var Jannes enda relation till fotboll alla de lokala klubbar han cyklade till och för en liten slant klippte deras gräs. Ja! Ja, ja! Bra! Nu bara kajar jag med fotbollen riktigt på allvar. Nu jävlar. Tastar vi stenhårt. Vad kul är det, Janne? Jag har aldrig spelat fotboll innan. Jag spelar aldrig i ungdomen heller. Idag har det varit en bra dag. Jag står ensam, men jag har alltid kommit någon som pratar med en. Men... ja, ja. Varför tror du att det är viktigt för dig där? Jag vet inte. Det är väl att jag finns. De ser en. Men det är roligt. Att du finns? Ja, det är det. Står jag inte här så undrar vi att jag har tagit vägen.